Glömde jag dagersignalen? Ja, men vi kör ju inte fortare att de kan tro vi ligger till ankars. Ja. Ja, om ett par timmar nu har vi Isla Selles, då ska ni ändå upp igen. I förra avsnittet besökte vi några av Galiciens gömda pärlor, Morros och Combarro. Vi ser ju ön här, eller öarna. Det tar en stund att komma dit. Får hänga där och dingla. Roligt när väderprognosen stämmer. Ja. Och då har vi Isla Ons. Men dit ska vi inte idag. Och vem är det som kör? Ingen av oss. Vi har lyckats pricka in en helt fantastisk dag, ligga vid Isla Selles. Helt galet. Ibland ska man ha tur. Det här är andra sidan ön och vi ligger på den lugna sidan. Atlanten, ja. Vad är det på insidan? Är det inte Atlanten kanske? Jo, men där är det liksom... Detta är Atlanten på riktigt. Ja, där är det. Vad var det mest spännande du har sett på ön? En morena. Visa, hur stor var den? 1 meter. Oj! Fast det såg inte på den. Det såg ju vattnet. Ja, ja. Vi såg ju den. Vi såg den. Nu är vi på väg att titta på den södra ön. Nu har vi kommit till en gaffel i gatan. Vi tar här till vänster. Och här hade jag också gått, men här kanske också lite väl dyningar och ankra. Det är spännande att komma in. Ja, det vill vi inte. Vad rolig. Vad har vi nu nått?
Är det så? Top of the world är stängt på grund av covid-19. Jaha. Nej, får vi gå ner igen då? Nej, vi kan gå in där och så filma ut genom de hålen. Aha. Ja, det vill jag. Är vår båt kvar? Den ligger där nere. Gå ut där så får du med. Ja. Han har smört hål i berget. Fyrkant. Ja, eftersom vi inte tänkte på det när vi var uppe högst uppe på toppen av världen, så får vi göra det här nere på bryggan där alla som kommer med färjan går av. Sätter i vårt lilla märke. Det är ju jättebra där. Då har vi Viggo och fullmåne, nästan fullmåne. Så, då är det dags att baka snus igen. Som en mycket vänlig själ, Hans, har skickat med. Det var en trevlig ö vi har varit på. Vad heter den? Isla de... Sies. Så var det, ja. Och vi tajmade i väder. Så det kan vi vara tacksamma för. Men nu ska vi ge oss in i Viggo. Ria de Viggo. Se var vi lägger oss. Vilken sida? Då är vi på väg in i Ria de Viggo. Vi kommer att tillbringa en månad ungefär. Första natten tillbringade vi i Kangas marina, men den var så rullig så att nästa dag flyttade vi till Real Club de Viggo. Ja, då gör vi väl som vi brukar. Vi följer segelskolan in. Vi gjorde det i Le Havre, men där var det lite stökigare conditions. Här lite lugnare. Tycker man ser någon som kommer gåendes på bryggan där med. Titta! Ja, hon varit och hämtat paket. Idag har det kommit. Idag har det kommit. Falukorv. Är det falukorv? Nej. Nej, det är det inte. Det är Facknor Furling Systems. Ja. Nu ska vi börja jobba. Ja. Får vi se vad det är för någonting. Ja. Nu får du berätta. Ja, en liten plåtbit. En liten plåtbit, ja. Hur mycket kostar en sån liten plåtbit? 16 000. Som hittat. Nu kan jag fråga en sak. Som jag inte begriper. Det här fettet som har läcker ifrån den som vi ska byta ut. Finns det inuti här då? Okej. Så den här ska nu hålla i 20 år? Den här sitter fast kan man säga i båten. Och så går förstaget upp där. Ja. Och så snurrar ju denna. Ja. Och där är fett där inne. Som där inne i den är det fett. Ja, och det går inte att laga. Nej, fint. Ja, det bara byter vi det. Tjup. Det var ett ljudprojekt. Och här har vi förseglet för Facknorn
så fina termer. Och sen läcker det en fett här. Och det är inget man kan precis göra något åt. Utan att man får beställa en ny. Och det gjorde vi. Så den är skickad från Frankrike till oss här i Spanien. Kul. Så när det inte regnar sånt här pissregn så ska vi ner med seglet och byta rullen. Hoppas att det inte är allt för jobbigt. Nu ska vi mecka ner seglet. Vilken fin dag vi har fått idag. Helt perfekt då. För detta ändamålet blåser det ingenting. Endast stiltje. Så, steg 1. Ta ner genom. Check på den. Visst var detta det svåraste? Mm. Så ja, nu är den låst där. Nu är bara resten kvar. Så ja, nu har vi lyft upp den i en stropp här. Så att profilen är uppe. Så att nu hänger den, nu är det bara vajern som går igenom rullen. Som ska lossas där nere. Rullen ska bort, vi ska trä på en ny rulle. Sen fast med vajern igen. Så vi ska få fast vajern igen är vi inte riktigt hemma med, men det kommer nog. Spännande. Mm. Så ja, spänna bågen. Är det något lösare nu för? Ja. Det är den lätta biten och bara få ut den. Mm. Sen ska vi då få i den igen. Då försöker vi spänna bågen ännu mer. Lägger de andra sidan och socken. Okay. Vi spänner bågen ännu mer. Kom. Genom förstaget så slapp som möjligt. Yep. Är bågen spänd nu? Försöker vi spänna så mycket vi kan för att förstaget ska bli slappt. Och vi ska kunna få både ut bulten och in med den igen. Nu har Alf hämtat ett kofot. Men det är ju bara en millimeter där ju. Ingenting om det här ute i båtskolan. Detta. Nej, det här är specialare alla Alf. Oj. MacGyver. Alf MacGyver Karlsson. Hur går den här? Titta här, du har fått ut den. Ja, vi ska få in den med. Nu ska vi få in den med. Nu är bulten ute.
Ja. Nu ska den bara in igen efter att vi har bytt. Så hade det bara varit nu så hade det inte varit några som helst problem. Nej. Så. Nu ska vi se här. Ja, hur har vi gjort? Ja. Vinschat upp. Nej, vänta. Ja, du bytte hela den, ja. Okej, så har vi vinschat det för att hålla den nere. Eller? Ja, vi har satt ner där upp. Ja. Får nu få ut bulten. Mm. Nu ska den av, men det går inte när de är där. Nej. Så att nu ska vi lossa vinschen. Mm. Så att denna blir lös. Så hänger denna på alla konstiga vis. Och så ska vi vinscha ner den sen när vi har bytt. Ja. Så att du lossar vinschen lite försiktigt där. Ja, då gör det. Så, du kan komma fram här och hålla här. Jag håller den stilla här. Ja, vi håller detta här så länge. Du ser nu hänger. Vad händer? Nu kommer det vågor. Ska jag hålla emot här? Ska jag hålla emot? Ja, jag kan hålla den. En millimeter. Då du skruvar av hela den sista biten med. Förlåt att... Riggarna har haft av denna. Jaha. Hade de inte haft det så hade det suttit lika jävligt som allt annat. Det har inte varit loss på 100 år. Nu ska det väl ändå gå av den. Nu är den av. Nu var den av. Tack för denna tid. Ja. Ja. Men nu så åker du. Så, nu har vi fått loss den gamla rullen. Nu ska vi bara ha på den nya. Och det bör inte vara jättesvårt. Utan vi bara gör exakt likadant fast tvärtom. Mm. Men, vi får väl se. Ja, börjar strulet. Ja, de ska kanske vara nedanför. De är inte riktigt likadana. Nej. Den rullen där uppe kommer en bit högre upp, men det tror jag inte ska spela någon roll. För det är där plats till. Har vi roligt? Ja, det här är roligt. Bara vi hinner färdigt idag så det är inte så här när det börjar Regna och blåsa. regna och blåsa. Då är det nej. Skynda oss nu med det är högvatten, annars får jag väldigt långt upp. Det är samma. Ja, det är roligt det. De har i alla fall samma fattning. Det var ju Så långt var det ju bra. trevligt. Ja. Kan jag säga att det uppskattar. Så, nu är det du som håller den där. Jag håller den. Olja. Nu är den där, ja. Nu ska den bara spännas ner där. Så att vi får i den sprinten. Peace över baggis. Nu har vi specialarmetoden här då, va?
att få ner den. Alfs special. Kan vi kalla den så? Det var inte riktigt så här de visar i båtmekanikerutbildningen. Inte? Nej, men vi gick inte igenom detta. Nej, var du sjuk den dagen? Han lärde oss en massa annat. Så. Och nu ska ju detta fungera. Det är draget där några gånger och sen går det fram. Och jag går fram och vinschar. Ja, akterut där, ja. Och så ska Jessica vinscha där i en vinsch. Så ska detta spännas till. Ja, sätt igång. Så ska vi se här om detta funkar. Ja, jag säger stopp när jag ska säga stopp. Ja, det ser bra ut. Kom igen. Börjar det bli tungt? Håll där. Jag bara ser så vi inte har missat någonting här. Ja, det är bara att ta, det är en halv centimeter som saknas. Vinschar du? Ja, jag vinschar. Men jag märker, alltså... Ja, vänta. Alltså det är en halv centimeter för att få in sprinten. Men det är ju kanske 5-10 centimeter på tampen. Så, det är inte mycket kvar nu. Nej. Men för att få det sista där så tänkte jag att vi skulle försöka gunga båten upp och ner här framme. Så för jag in sprinten lite grann, bit för bit. Så. Det är liksom... Ja, vi töjar inte gungarna. Den sitter så spänt ner. Då får du dra mer i vinschen. Det är inget annat att göra. Ja, håll här då. Då får du komma fram här. Gjorde det ingenting det? Ja, inte mycket. Båten sjunker ju. Vad hände nu? Fick in den. Jag lyfte hela båten. Så. Så sitter den där. Har vi bytt Fockner nu? Nästan. Ska bara sprinten i, va? Säg inte att vi har satt på den upp och ner. Bak och fram. Ut och in. Jag tror faktiskt den är där nu. Great job, buddy. You did it. Ny rulle. Utan fett. Nöjd kapten. Och nöjd styrman. Jag är så trött nu, jag vet inte vad det heter. Nej. Här har du det. Tack. Här har du gjort bra, älskling. Det har gått bra. Det var det, men det visste vi redan igår. Att på utmaningen skulle bli att få spänt det. Alltså att få det här. Ja. Nu är den nya Fockner-rullen på plats.
må den inte läcka fett på länge. Rudolf är full. Han ligger på ryggen. Det är ju inte ens Rudolf. Han har tappat näsa. Och månad 7 kostade